Festivalen Efficiut Taimones non sunt, Siktamen Quasi Sint, Conspicienda Hominibus Exhibiant Lactantius Jag var långt hemifrån och trollbunden av det östra havet. I skymningen hörde jag det slå mot klipporna och jag visste att det låg just över kullen där de förvridna pilarna slingrade sig mot den uppklarande himlen och kvällens första stjärnor. Och eftersom mina fäder hade kallat mig till den gamla staden på andra sidan knogade jag vidare genom den grunda, nyfallna snön längs vägen som ödsligt strävade uppåt mot den plats där Aldebaran blinkade bland träden och vidare mot den mycket gamla stad som jag aldrig hade sett men ofta drömt om. Det var juletid, den tid som människorna kallar Kristus högtid fastän de i sina hjärtan vet att den är äldre än Betlehem och Babylon, äldre än Memphis och mänskligheten. Det var juletid och jag hade äntligen kommit till den gamla sjöstad där mitt folk hade bott och hållit festival i de äldre tider då festivaler var förbjudna. Där de också hade befallt sina söner att hålla festival en gång varje århundrade så att inte minnet av urgamla hemligheter skulle glömmas bort. Mitt folk var gammalt och var det redan när detta land grundades 300 år tidigare. Och de var främmande, ty de hade kommit som mörka, hemlighetsfulla människor från opiumfyllda orkidéträdgårdar i söder och talat ett annat språk innan de lärde sig det blåögda fiskarnas språk och nu var de skingrade och delade bara ritualerna i mysterier som ingen levande kunde förstå. Jag var den enda som kom tillbaka den natten till den gamla fiskestaden som legenden bjöd, ty endast den fattige och den ensamme minns. Sedan såg jag bortom kullens krön Kingsport ligga rimfrostklätt utbrett i skymningen. Det snöiga Kingsport med dess urgamla vindflöjlar och tornspiror tak och skorstenspipor, kajer och små broar, pilträd och kyrkogårdar, oändliga labyrinter av branta, smala, krokiga gator och den svindlande höga, centrala, kyrkkrönta bergstoppen som tiden inte tordes angripa, ändlösa virvar av kolonialhus samlade och utspridda i alla vinklar och plan som ett barns oordnade klossar. Forntid svävande på grå vingar över vintervita gavlar och brutna tak. Solfjädersfönster och smårutiga fönster som glimmade det ena efter det andra ut i den kalla skymningen för att förena sig med Orion och de ålderdomliga stjärnorna. Och mot de mörknande kajerna slog havet, det hemlighetsfulla, uråldriga havet ur vilket folket hade kommit i äldre tider. Bredvid vägen höjde sig vid dess krön en ännu högre topp, kal och vindpinad, och jag såg att det var en kyrkogård där svarta gravstenar demoniskt stack upp genom snön likt multnade fingernaglar på ett gigantiskt lik. Vägen som var utan spår var mycket ödslig, och ibland tyckte jag att jag hörde ett avlägset hemskt knarrande som från en galge i vinden. De hade hängt fyra av mina släktingar för häxeri 1692, men jag visste inte exakt var. Medan vägen slingrade sig ner för sluttningen mot havet, lyssnade jag efter det glada ljuden från en by på kvällen, men hörde inga. Sedan kom jag att tänka på årstiden och hade en känsla av att detta gamla puritanska folk nog hade julseder som var okända för mig och ägnade sig åt tyst husandakt. Så sedan lyssnade jag inte mer efter muntra ljud eller såg efter vandrare medan jag fortsatte ner förbi de tysta upplysta bondgårdarna och dunkla stenmurarna på vilka skyltarna till gamla affärer och sjökrogar gnisslade i den salta brisen och de groteska portklapparna på pelarförsedda portar glimmade längs ödes smala gator utan stenbeläggning i skenet från små gardinförsedda fönster. Jag hade sett kartor av staden och visste var jag skulle finna min släkts hem. Man hade sagt att jag skulle bli igenkänd och välkomnad, ty bylegenden lever länge, så jag skyndade genom Backstreet till Circle Court och över den nyfallna snön på den enda fullständigt stenbelagda vägen i staden till den plats där Green Lane börjar bakom saluhallen. De gamla kartorna stod sig fortfarande bra och jag hade inga problem, men i Akum måste de ha ljugit när de sa att spårvagnarna gick till den här platsen eftersom jag inte såg någon ledning upp i luften. Snön skulle i vilket fall som helst ha dolt spåren. Jag var glad att jag hade valt att promenera till den vita byn hade verkat mycket vacker från kullen och nu var jag ivrig att knacka på min släkts dörr. Det sjunde huset på vänster sida på Green Lane med ett ålderdomligt spetsigt tak och utskjutande övervåning allt byggt före 1650. Det lyste i huset när jag kom fram till det och jag såg på de rombiska fönsterutorna att det måste ha bevarats mycket likt sitt ursprungliga skick. Den övre delen sköt ut över den smala gräsbevuxna gatan och mötte nästan den utskjutande delen på huset mittemot så att jag befann mig nästan i en tunnel med den låga stentröskeln fullständigt fri från snö. Det fanns ingen trottoar, men många hus hade höga dörrar till vilka det gick dubbla trappor med järnräcken. Det var en märklig syn och eftersom jag var främling i Nya England hade jag aldrig sett dess like förut. Även om den behagade mig skulle jag ha uppskattat den bättre om det hade funnits fotsteg i snön och människor på gatorna och några fönster utan fördragna gardiner. När jag lät den ålderdomliga portklappen ljuda var jag halvt om halvt rädd. En viss fruktan hade vuxit fram inom mig, kanske på grund av mitt egendomliga arv och den dystra kvällen och den underliga tystnaden i denna gamla stad med dess besynnerliga seder. Och när min knackning gav resultat var jag riktigt rädd, eftersom jag inte hade hört några fotsteg innan dörren gnisslande öppnades. Men jag var inte rädd så länge, ty den gamle mannen i morgonrock och tofflor som stod i dörröppningen hade ett oskuldsfullt ansikte som lugnade mig. Och sedan han tecknat att han var stum skrev han en lustig ålderdomlig välkomsthälsning med den stylus och vaxtavla som han bar med sig. Han visade mig in i ett lågt stearinljusbelyst rum med synliga taksparrar och mörkt, stramt, sparsamt möblemang från 1600-talet. Det förflutna var levande där, ty inte ett attribut saknades. Där fanns en eldstad djup som en håla och en spinnrock vid vilken en böjd gammal kvinna i löst sittande sjal och bred bahytt satt med ryggen mot mig och spann tyst trots att det var jul. En vakt, dämpad stämning vilade över platsen och jag förundrades över att ingen brasa flammade i spisen. Den högryggade träsoffan stod mitt emot raden av gardinfördragna fönster till vänster och tycktes vara upptagen, men jag var inte säker. Jag tyckte inte riktigt om allt jag såg och kände åter den fruktan som jag känt förut. Denna fruktan blev starkare av det som tidigare hade minskat den, ty ju mer jag tittade på den gamle mannens oskuldsfulla ansikte, desto mer skrämde mig just dess oskuldsfullhet. Ögonen rörde sig aldrig och huden var alltför vaxlik. Till slut var jag säker på att det inte var något ansikte alls utan en jävulskt listig mask. Men de slappa händerna, märkligt behandskade, skrev vänligt på tavlan och sa mig att jag måste vänta en stund innan jag kunde bli förd till platsen för festivalen. Den gamle mannen pekade på en stol, ett bord och en trave böcker och lämnade nu rummet. Och när jag satte mig ner för att läsa såg jag att böckerna var uråldriga och mögliga och att de inbegrep gamle Morristers fantastiska ”Vetenskapens underverk”. Den förfärliga ”Sadocismus Triumfatus” av Joseph Glanville publicerad 1681. Den anstötliga De av Remigius tryckt 1595 i Lyon och värst av alla, den onännbara Necronomicon av den galne araben Abdul Alhazred i Olaus Wormius förbjudna latinska översättning. En bok som jag aldrig hade sett men om vilken jag hade hört viskas ohyggliga saker. Ingen talade till mig men jag kunde höra skyltar gnissla i vinden utanför och hjulets vinande när den bahyttklädda gamla kvinnan fortsatte sitt tysta spinnande, spinnande. Jag tyckte rummet och böckerna och människorna var mycket makabra och oroväckande, men eftersom en gammal tradition hos mina fäder hade kallat mig till märkliga festligheter, beslöt jag att vänta mig underliga saker. Så jag försökte läsa och blev snart skälvande absorberad av något som jag hittade i den där avskyvärda nekronomikon. En tanke och en legend alltför ohygglig för sunda förnuftet eller medvetandet men jag kände olust när jag tyckte att jag hörde ett av fönsterna mitt emot träsoffan stängas, som om det hade öppnats i smyg. Det verkade ha föregåtts av ett vinande som inte kom från den gamla kvinnans spinnrock. Men det var inte särskilt tydligt, ty den gamla kvinnan spann mycket ihärdigt och den ålderstigna klockan hade just slagit. Efter det försvann min känsla av att det fanns personer på träsoffan och jag läste ivrigt och rysande när den gamle mannen kom tillbaka klädd i kängor och en löst sittande ålderdomlig klädedräkt och satte sig på just den bänken så att jag inte kunde se honom. Det var verkligen nervöst att vänta och den hädiska boken i mina händer gjorde det dubbelt värre. När klockan slog elva reste sig emellertid den gamle mannen gled fram till en massiv snidad kista i ett hörn och drog fram två kapuschongförsedda kappor han tog på sig den ena och den andra svepte han runt den gamla kvinnan som upphörde med sitt monotona spinnande. Sedan gick de båda mot ytterdörren, kvinnan hjälplöst staplande, och efter att ha plockat upp just den bok som jag hade läst i, gjorde den gamle mannen tecken åt mig medan han drog sin kapuschong över det där orörliga ansiktet eller masken. Vi gick ut i denna otroligt ålderdomliga stads mörka och invecklade nätverk. Gick ut medan ljusen i de gardinfördragna fönstren försvann ett efter ett och Sirius sneglade på myllret av figurer i huva och rock som tyst välde ut ur varje dörröppning och formade kolossala processioner uppför den ena gatan efter den andra. Förbi de gnisslande skyltarna och antediluvianska gavlarna, de halmtäckta taken och rombiska fönsterutorna slingrade sig fram på tvärbranta, trånga gator där förfallna hus sköt ut och vittrade sönder tillsammans, gled fram över öppna gårdar och kyrkogårdar där de dinglande lyktorna åstadkom kusliga, raglande stjärnbilder. Mitt i detta tysta myller följde jag mina stumma vägvisare, knuffade varmbågar som tycktes onaturligt mjuka och klämd mellan bröst och magar som tycktes onormalt lösa men såg aldrig ett ansikte och hörde aldrig ett ord. Upp, upp, upp slingrade sig den kusliga kolonnen och jag såg att alla vandrarna strålade samman när de närmade sig ett slags fokus av vindlande gränder på toppen av en hög kulle i stadens centrum där det låg en stor vit kyrka. Jag hade sett den från väggkrönet när jag tittade på Kingsport i den tidiga gryningen och den hade fått mig att rysa därför att det tycktes som om Aldebaran för ett ögonblick balanserade på den spöklika tornspiran. Det fanns en öppen plats runt kyrkan, delvis en kyrkogård med spöklika schakt och delvis ett till hälften stenbelagt torg nästan rensopat från snö av vinden och kantat av ohälsosamt ålderdomliga hus med spetsiga tak och utskjutande gavlar. Dödseldar dansade över gravarna och avslöjade ohyggliga scener men kastade underligt nog inga skuggor. Förbi kyrkogården, där det inte fanns några hus, kunde jag se över kullens topp och iaktta stjärnglittret över hamnen, men staden var osynlig i mörkret. Endast då och då guppade en lykta otäckt genom serpentingränder på väg att hinna i myllret som nu stumt slank in i kyrkan. Jag väntade tills massan hade flutit in genom den svarta dörröppningen och tills alla eftersläntrade hade följt efter. Den gamle mannen drog i min ärm, men jag var fast besluten att bli den sista. När jag steg över tröskeln in i det myllrande templets okända mörker vände jag mig om en gång för att se på världen utanför, medan kyrkogårdens fosforescens kastade ett sjukligt sken över stenbeläggningen på kullens topp och när jag gjorde det rös jag. Ty trots att vinden inte hade lämnat kvar mycket snö låg några fläckar kvar på stigen nära dörren och i den där flyktiga tillbakablicken tycktes det för mina oroliga ögon som om de inte innehöll några spår efter passerande fötter, inte ens mina. Kyrkan var knappt upplyst av alla de lyktor som hade kommit in i den Den största delen av myllret hade redan försvunnit. De hade strömmat upp för gången mellan de höga kyrkbänkarna till källarvalvens fallucka som gapade motbjudande öppen precis framför predikstolen och skruvade sig nu ljudlöst ner. Jag följde tyst efter nerför den nötta trappstegen och in i den mörka, kvalmiga kryptan. Sista delen av denna slingrande kö av nattvandrare tycktes mycket fasansfull och när jag såg dem slingra sig in i en ärevördig grav tycktes de ännu mera fasansfulla. Sedan lade jag märke till att gravens golv hade en öppning i vilken myllret gled ner och i nästa ögonblick var vi alla på väg ner för en olycksbådande trappa av grovhuggen sten. En trång spiraltrappa, fuktig och besynnerligt illaluktande som slingrade sig ändlöst ner i kullens innandöme förbi monotona väggar av drypande stenblock och sönderfallande murbruk. Det var en tyst, förfärlig nedstigning och jag observerade efter en fruktansvärd stund att väggarna och stegen ändrade natur, som om de var utmejslade ur solida klippan. Vad som huvudsakligen besvärade mig var att de oräkneliga fotstegen inte gav några ljud ifrån sig eller frambringade några ekon. Efter en evighetslång nedstigning såg jag några sidogångar eller hålor som förde från okända skrymslen av mörker till detta schakt av nattligt mysterium. Snart blev de ytterligt talrika, som ogudaktiga katakomber av outsägligt hot och deras genomträngande stank av förfall blev nästan outhärdligt. Jag visste att vi måste ha gått ner genom berget och under själva Kingsports jord och jag rös vid tanken på att en stad kunde vara så gammal och maskstungen av underjordisk ondska. Sedan såg jag det spöklika skimret av blekt ljus och hörde det försåtliga klockandet från sollösa böljor. Jag rös igen, ty jag tyckte inte om det ting som natten hade fört med sig och önskade bittert att ingen förfader hade kallat mig till denna ursprungliga ceremoni. Medan stegen och gången blev bredare hörde jag ett annat ljud, det tunna gnällande hånet från en svag flöjt och plötsligt utbredde sig framför mig den ändlösa utsikten över en inre värld. En väldig, svampig strand upplyst av en pelare som spydde ut sjukliga gröna flammor och sköld av en bred oljig flod som rann från fruktansvärda och okända avgrunder för att förena sig med det svartaste djupen i ett uråldrigt hav. Svimfärdig och flämtande tittade jag på detta gudlösa erebos av jättelika giftsvampar, spetälsk eld och slämmigt vatten och såg det kappklädda myllret forma en halvcirkel runt den flammande pelaren. Det var julceremonin, äldre än människan och förutbestämd att överleva henne. Den ursprungliga ceremonin för solståndet och för vårens löfte efter snömassorna. Ceremonin för eld och evig grönska, ljus och musik och i denna stygiska grotta såg jag dem utföra ceremonin och tillbedja den sjukliga pelaren av flammor och kasta i vattnet så mycket de kunde fylla i händerna av den klibbiga vegetationen som glittrade grön i det bleksiktiga skenet. Jag såg detta och jag såg någonting formlöst sitta hopkrupet långt från ljuset och spela vämjeligt på en flöjt. Och medan varelsen spelade tyckte jag att jag hörde farliga dämpade flaxanden i det stinkande mörkret där jag inte kunde se. Men det som skrämde mig mest var den där flammande pelaren som sprutade vulkaniskt från outgrundliga och ofattbara djup utan att kasta några skuggor som sunda flammor skulle göra och som täckte den salpeterhaltiga stenen med vidrig, giftig ärg. Ty i all den där sjudande förbränningen fanns ingen värme men bara den fuktiga kylan hos död och förruttnelse. Mannen som hade fört med dit skruvade sig nu fram till en plats precis bredvid den avskyvärda flamman och gjorde stela ceremoniella åtbörder mot den halvcirkel han stod vänd mot. Vid vissa skeden i ritualen bugade de sig djupt och inställsamt, särskilt när han över sitt huvud höll den där motbjudande nekronomikon som han hade tagit med sig och jag deltog i alla bugningar eftersom jag hade kallats till denna festival av mina förfäders skrifter. Sedan gjorde den gamle mannen tecken till den halvt synlige flöjtspelaren i mörkret varvid denna ändrade sitt svaga entoniga blåsande till ett något högre entonigt blåsande i en annan tonart och framkallade därvid plötsligt en ofattbar och oväntad fasa. Vid denna ohygglighet sjönk jag nästan ner på den lavtäckta jorden, förstenad av en skräck som inte var av denna eller någon annan värld, men bara av de vansinniga vidderna mellan stjärnorna. Ut ur det ofattbara mörkret bortom den där kalla flammans kallbrandsartade bländande sken, ut ur det helvetiska mil genom vilka den där oljiga floden strömmade fram, ofattbar, okänd och oanad, flaxade rytmiskt en svärm tama dresserade hybrida bevingade varelser som inget friskt öga någonsin kunde fullständigt fatta eller en frisk hjärna någonsin fullständigt minnas. De var inte helt och hållet kråkor eller mullvadar eller ormvråkar eller myror eller vampyrfladdermöss eller upplösta mänskliga varelser utan någonting som jag inte kan eller får minnas. De flaxade slappt fram, till hälften med sina simfötter och till hälften med sina hinnaktiga vingar. Och när de kom fram till myllret av celebranter grep de figurerna tag i dem och satt upp på dem och red iväg en efter en längs den där oupplysta flodens sträckning in i panikfyllda hål och gångar där giftiga källor har sitt utlopp i fruktansvärda vattenfall omöjliga att utforska. Den gamla spinnande kvinnan hade försvunnit med myllret och den gamle mannen stannade kvar bara därför att jag hade vägrat när han gjorde tecken åt mig att gripa tag i ett djur och rida iväg som de andra. Jag såg när jag reste mig på vacklande ben att den formlöse flöjtspelaren hade rullat utom synhåll men att två av bästarna tålmodigt stod och väntade. När jag tvekade tog den gamle mannen fram sin stylus och tavla och skrev att han var det rättmätiga ombudet för mina fäder som hade instiftat julandakten på denna urgamla plats. Att det hade påbjudits att jag skulle komma tillbaka och att de hemligaste mysterierna fortfarande återstod att utföra. Han skrev detta med en mycket ålderdomlig stil och när jag fortfarande tvekade drog han ur sin vida rock en sigillring och en klocka, båda med familjevapen för att bevisa att han var det som han sade. Men det var ett ohyggligt bevis därför att jag visste från gamla dokument att den klockan hade begravts med min farfars farfars farfar 1698. Nu drog den gamle mannen tillbaka sin huva och pekade på släktdragen i sitt ansikte men jag bara rös, ty jag var säker på att ansiktet endast var en djävulsk mask av vax. De flaxande djuren krafsade nu otåligt i lavarna och jag såg att den gamle mannen var nästan lika otålig själv. När en av varelserna började vagga och maka sig iväg vände han sig snabbt om för att hejda den så att hans plötsliga rörelse ryckte loss vaxmasken från vad som borde varit hans huvud. Eftersom den där nattmarans läge blockerade vägen för mig till den stentrappa som vi kommit ner för, slängde jag mig sedan i den oljiga underjordiska floden som bubblade fram någonstans till havets grottor slängde mig i den där ruttnande soppan av jordens inre fasor innan mina skriks vansinne skulle dra ner över mig alla de härskaror av lik som dessa pestdjup kunde dölja. På sjukhuset berättade de för mig att jag hade blivit funnen halvt ihjälfrusen i, i Kingsports hamn i gryningen fastklamrad vid den drivande mast som slumpen skickade till min räddning. De sa till mig att jag hade tagit fel avtagsväg på kullen natten innan och fallit över klipporna vid Orangeudden, något som de slöt sig till av spår funna i snön. Det fanns inget jag kunde säga eftersom allting var fel. Allting var fel med de breda fönstren som visade ett hav av tak av vilka endast omkring ett av fem var gammalt och ljudet av spårvagnar och bilar på gatorna nedanför. De hävdade att detta var Kingsport och jag kunde inte förneka det. När jag blev ifrån mig över att höra att sjukhuset låg nära den gamla kyrkogården på Centralkullen skickade de mig till St. Mary's sjukhus i Akem, där jag kunde få bättre vård. Jag trivdes där ty läkarna var vidsynta och använde till och med sitt inflytande för att skaffa mig den omsorgsfullt gömda kopian av Alasreds anstötliga Necronomicon från biblioteket på Miskatonik Universitetet. De sa något om en psykos och var överens om att det var bäst att jag fick alla plågsamma tvångsföreställningar ur tankarna. Följaktligen läste jag det där vedervärdiga kapitlet och rös dubbelt eftersom det faktiskt inte var nytt för mig. Jag hade sett det förut, sedan kan fotstegen betyda vad de vill och var det var jag hade sett det, var det bäst att glömma. Det fanns ingen i vakna stunder som kunde påminna mig om det men mina drömmar är fyllda med skräck på grund av fraser som jag inte vågar citera. Jag vågar bara citera ett stycke översatt till sådan engelska som jag kan åstadkomma från det krångliga senlatinet. De nedersta grottorna, skrev den galne araben är inte möjligt att utforska för ögon som ser, ty deras under är märkvärdiga och oerhörda. Förbannad är den mark där döda tankar lever för kroppsligade på ett nytt och egendomligt sätt och ont är det sinne som inte hålls upp av något huvud. Ibn Chakabau uttryckte sig mycket vist när han sade att lycklig är den grav där ingen trollkar har legat och lycklig den stad på natten vars trollkarar är helt och hållet aska. Ty det är ett gammalt rykte att själen hos den som är köpt av djävulen inte skyndar från sitt liks stoft utan göder och instruerar själva masken som gnager tills ut ur förgängelsen ett hemskt liv växer upp och jordens tröga renhållningsarbetare växer sig sluga för att hemsöka det och sväller upp kolossalt för att plåga det. Stora hål grävs där jordens porer borde räcka till och varelser har lärt att gå som borde krypa. The Festival 1925, översättning Kerstin Wallin